Uppgift nummer 5. Petter har bestämt sig för att köpa två olika sorter lösviktsgodis. Minst en hektogram av varje, men högst 4 hektogram tillsammans. Antag att han köper x hekto av den ena sorten och y hekto av den andra. Och så vi ser här, fråga ställ upp ett system av olikheter som bestämmer de möjliga värdena på x och y. Vänta, A. X är minst ett hekto av varje, så minst, det måste vara större eller lika med 1. Så en av sorterna, och vi, nej, inte mindre. Det är minst hela tiden. Större än 1 också. Men han skulle ha högst 4 hekto tillsammans. Så det måste vara mindre eller lika med 4. Så. B. Beskådliggör systemet grafiskt, så jag ska göra det också. Jag ska visa till er. Här är koordinatsystemet x och y där. Så om vi kan omvandla alla dessa nu då. X är lika med 1. Och sen y är lika med 1. Och sen har vi x plus y är lika med 4. Så vi kan börja med x plus y är lika med 4. Så när vi har x och y där. När x är 0, då vet vi att y är lika med 4. När y är 0, då vet vi att y är lika med 4. Alltså när den här är 0, så har vi bara y är lika med 4. Eller tvärtom. Om den här är 0, så har vi bara x är lika med 4. Om vi ska göra den i koordinatsystem, så har vi, om den här är 0, origo där, så har vi 1, 2, 3, 4. Så har vi där. Sen 1, 2, 3. 4, så har vi där. Så den här linjen ser ut så här. Så. Den andra. Det var blå. Vi hade x är lika med 0. Så det betyder den här linjen. Och den tredje. Y är lika med 1. Så den här linjen. Okej. Den som vi pratar om. Skriver jag i en gul. Den här pratar vi om. Mellan dessa punkter. Den punkt och den punkt. Så alltså allt den här. Eran bok ska vara vit. Men jag skriver gul här.